Vi har inte vunnit ett hemma derby mot AIK sen vi flyttade till Tele 2. Har Hjalmar Ekdal någonting att göra i en landslagstrupp? Icke. Nu är det AIK som står på andra sidan. Det är ett helt annat lag. Storebror. Ja, ingen kommentar. Det är mycket med Djurgården som är töntigt. Det är mycket med Djurgården som är bra och respektfullt. Men det här Stockholmsstoltet är så muppigt alltså. Finns ju bara ett lag i Stockholm. Och det är Djurgården. Det här är ju det största hotet som finns mot svensk fotboll. Det är Sverige bara. Otroligt farligt krig som alltså... Just nu, jag ser ingen stopp på det. Sebastian Larsson är domarens högra hand. Är det definitionen av grindig för att höra nu, va? De har ju ändå två titlar på 150 år, det är ju starkt. Sen så har ju Bayern en förmåga att sparka guldtränare. Så att, ja, det är också helt så märkligt. Alltså, det är så konstigt, vad är det för fel? Man har två titlar att sparka tränare båda gångerna. Vad är det för fel på den här klubben alltså? Jag tror att Djurgården tar dem 1-0. 2-0 AIK. Välkommen till ytterligare en video på den här kanalen. Innan du tittar vidare, glöm inte att prenumerera och gilla det här klippet. Nu kör vi igång och Ahmed ska berätta spelreglerna. Precis som Frank sa så sitter vi här idag som ni ser med Rasmus och Jalle. Jag vill börja med att välkomna er innan jag berättar vad vi ska göra. Tack så mycket. Det är ju faktiskt ett derby som stundar. Och inför derbyna så vill vi göra lite olika typer av videor. Vi har kört lite införvloggar och så vidare och så vidare. Lite highlights från kanalen. Men i och med att vi hade ett litet uppehåll, det har inte varit supermånga klipp på kanalen den senaste tiden, så har vi valt istället att köra en klassisk head-to-head. Och hur det kommer funka idag, det, som ni ser här då, så har vi fem olika påståenden. 110% utan tvekan, det betyder att man alltså är helt säker på påståendet och håller med. Sen har vi håller med, som är att man tycker att påståendet är korrekt. Varken bu eller bär, man har ingen åsikt i frågan. Tvek, man sätter sig lite tveksam till vad som har sagts. Och vad, är du helt bäng eller? Då är man helt ute och cyklar. Och tanken då, det är att vi ska använda de här snusdosorna och lida hemma. Snusen, det är inte bra för er. Ni väljer själva. Men, de ska använda sina snusdosor. Jalle, kör klassiskt. Gult och svart, varför blev det det? Bra snus, tänker jag. Fina färger också. Det blir väldigt, ögonen dras ju dit som vanligt. Och du kör lite blått, vitt med inslag av blått. Ja. Ja, det var det som kom till. Det var det som kom till. Jag har en bättre, men det är väl för sent. Salmiakvit. Skrik inte alls Djurgården. Det är budgetsnus. Ja, det är gott snus dock. Jag skojar. Ja. Men tanken då är att jag ska ge lite påståenden till grabbarna här. De får välja vad de vill placera sig. Och därefter så blir det en liten diskussion kring varje påstående. Är ni redo att köra igång? Ja. Bra. Då ska vi göra det. Avslutningsvis, efter att vi har kört alla påståenden, kommer vi också prata lite om derbyt och era tankar kring det. Nervositeten, ta lite tempen och se var ni står. Och det ska tilläggas, vi spelar in det här på söndagen. Djurgården har precis vunnit med 3-0 mot Östersund och leder serien med 3 poäng. AIK har dock en match mindre spelat och spelar imorgon. Så när vi pratar nu så kommer vi prata om Djurgården som serieledare. Bra, då kör vi igång direkt helt enkelt och vi börjar med det första påståendet. Och det är, djurgårdare hatar egentligen att de spelar på Tele 2 Arena. Så, båda placerade den på håller med. Vad säger du Jalle, vad är dina tankar? Alltså, det argumentet med att det har spelats hockey där under alla år. Jag, alltså på ett sätt, jag köper det argumentet. Men jag tror ingen djurgårdare hade alltså valt att spela Globenområdet Tele 2 framför till exempel en egen arena på Östermalms IP eller någonting. Så att det finns inte djurgårdare som skulle rakt och ärligt säga någonting annat. Skulle jag, alltså det är min åsikt. Så att fick man välja så skulle man nog inte vara kvar där. Så att det är klart som fan man är grinig över. Men vad ska man göra? Det är bara att göra bästa situationen. Det är lite så. Det är som Jalle säger, det är bara att ta det för vad det är. Vi har ju själva inte valt att spela där utan många diskuterar ju att stadion, där kan vi spela. Nej, det finns ju vissa parametrar som ska väga in där också. De uppfylls inte så att vi har inte så mycket att göra utan det är väl bara att ta det för vad det är. Ja, vi har en hemmaplan att spela på i alla fall. De som menar då att Djurgården är gäster där och att det är Hammarby, det är nya Söderstadion, det är inte Tele 2 Arena. Mm. Hur ställer du dig till det? Båda två är lika mycket hyresgäster. Jag vet inte hur många gånger jag ska behöva säga det. Alla är lika mycket hyresgäster och det är med att det är nya Söderstadion som byggs. Det är bara skitsnack. Jalle, håller med? Ja, det är väl alltså alla vi tre klubbar är ju... Alltså det,
där går ju AIK in på Friends också, där man är hyresgäster. Det är väl den verkligheten vi har med den ekonomin som finns inom svensk fotboll. Liksom. Det hade varit svårt att bygga upp Friends Arena själv med liksom, pyntat av AIK eller bygga en egen arena. Det är svårt med ekonomi. Så ja, snyggt! Tänk om vi kan fortsätta så här hela dagen, att ni alltid är överens. Det tror inte jag. Då kör vi påstående nummer 2. AIK vinner SM-guld. Jag har sett den på ett ställe, men jag måste vara realistisk. Jag sätter den faktiskt där. Ja, jag är nog på typ samma spår. Jag har sån ångest. Nu, ja. Det här, de som tittar har ju faktiskt, då har vi resultat i Degerfors-matchen. Jag har sån fucking ångest inför den här Degerfors-matchen. Ja, vi håller med varandra någorlunda fortfarande. Ja, vad är du då? Det känns som att du ställer dig emellan varken du är och håller med. Du är inte helt tydlig med vad du vill vara. Nej, alltså, siffror ljuger aldrig, men mycket tror jag handlar om att, jag menar, tar AIK 3 poäng imorgon mot Degerfors så kliver vi in med en ganska skön pondus inför derbyt, och då kan mycket hända. Kommer vi in i derbyt och ligger 3 poäng bakom Djurgården, då har vi en helt annan liksom utgång, så att det är mycket tror jag avgörs imorgon inför derbyt sådär. Så att det behöver gå typ 3-4 omgångar till innan jag kan sätta den där nere eller här uppe, tror jag. Det är svårt att säga nu, det är trots allt långt kvar. Ja, jag instämmer helt och hållet. Det är ju fruktansvärt jämnt nu. Det är väl, Elfsborg har väl mer eller mindre hängts av, om man säger så, efter dagen. 4-0 mot Mjällby, vad hände där? Alltså? Ja, vår rött kort på målvakten dessutom. Och det är ändå ett glapp upp till, ja, vad blir det nu efter den här omgången, så blir det minst Malmö 4 poäng. Elfsborg 36, Malmö 41. Så det är liksom Djurgården, Malmö, AIK som är med om det. Och det är liksom samtidigt så här, jag hade ju velat såklart sätta den där, men då hade man fått kritik för det. Jag hade velat på något sätt sätta den där, jag hade velat sätta den där. Någonstans ändå, det är så otroligt mycket poäng att spela om, och när det är så fruktansvärt jämnt som det ändå är. Och det är liksom nu så nästan två lag, ja, imorgon kan det vara två lag på 43 eller 44 poäng. Imorgon kan det vara två lag med 41 poäng. Alltså det är fortfarande så här att det är så otroligt jämnt, så det går just nu inte att säga vem som vinner med säkerhet. Utan jag tror det här är nästan en 2019-replika. Att det kommer att avgöras i sista omgången. Mycket tror jag kommer att avgöras i derbyt som vi faktiskt är här och spelar in en video inför. Ja. Alltså där tror jag att det laget, tänk om AIK gör som de gjorde sist när vi mötte Djurgården. Tackar för den senast också, 4-1 där. Tänk om vi gör samma sak igen. Då är ju pyspunka på Djurgården något så överjävligt. Då går de under som... Alltså, nej. Och AIK, den ponden som vi kliver ut med, då vinner vi. Ja, det är jag ganska övertygad om. Ja, det var ju roligt att förlora med 1-0 men vinna guld till slut. Så att, det ska jag också säga, så att det där derbyt kommer att avgöra. Alltså, inte allt, men det kommer väldigt, väldigt mycket kommer att avgöra. Och det är ju en, ja, verkligen en toppmatch utan dess like med allt vad det innebär, derby. Och, ja, det kan inte bli en bättre match att starta med fullsatta läktare igen. Är det inte lite då i kalkylen för Johan att så här, ja, det är 4 derby. Nu vann man ju ett derby, men vi torskar dem och vinner serien. Ja, alltså, det är ju så här, på något sätt spelar vi bättre på Friends Arena än vad vi gör på Tele2 Arena. Det gör vi ju. Vi har inte vunnit ett hemma derby mot AIK sedan vi flyttade till Tele2. Vi är fruktansvärt dåliga på Tele2 när vi spelar mot AIK. Det går inte att ersätta. Jag tittar faktiskt och jämfört, och vi spelar ju betydligt bättre fotboll på Friends. Trots att det liksom är gräs och allt med vad det nu innebär och sådär. Men fortfarande att det, nej, det, jag tror på något sätt ändå så här att nej, Friends Arena kan ju vara den bästa spelplatsen. Jag har varit på Tele2 så hade jag direkt sagt så här, AIK vinner med 4-0. På Friends där är man lite så här, ja, såklart borta derby. Hade bara varit 50 000 AIK-are mot 11 Djurgårdar och tränarstab och allt vad det nu innebär. För fan, man har ju gått och lagt sig i fosterställning. Men det finns ju hopp, det gör ju det. Så att jag ska inte vara allt för kaxig angående det. AIK på Friends är också är något helt annat lag än AIK utanför Friends. Det märker man bara nu i Mjällby och Kalmar-matchen. Får vi se vad som händer i Degerfors i morgon. Men AIK hemma på Friends är ramstarkt. Alltså löjligt vad starkt vi är där hemma. Ja, men snyggt. Mycket att hålla överens. Så här, jag har ju min lilla fusklapp här, men den är bara för mig. Jag ser att ni försöker snegla. Det får de inte göra det här med. Nu tittar ni. Bra, kommentera själva vad ni tycker. Håller ni med så här långt? För Rasmus och Jalle verkar hålla med varandra. Och Tieno är redan bättre än vad Vittri någonsin var.
Ja, och första gången vi inte håller med, vad säger du? Det Vittre gjorde bra, han producerade poäng, men ute i spelet så återigen är helt överlägsen. Alltså det är den farten, alltså han var igen 1,23 lång, han inte torskat en duell på hela säsongen typ. Han har snubblat en gång borta i Örebro, men annars har han varit helt fantastisk. Det är seriens okonkret bästa ytterback. Han kommer vara det sett över den här säsongen, Aslak Vittre inräknat. Säger man någonting annat så tycker jag att man inte har så jävla bra koll på fotboll. Det är min... Så. Sen kan ju det klart, alltså, det är ju oobjektiv åsikt såklart. Men, nej, jag tycker att han är betydligt... Ja, han är bättre. Så jag lämnar det där. Ja, alltså det är såklart att Otieno är grymt stark. Han är äckligt bra, det säger jag ingenting emot. Men ändå på något sätt, så det jag väger in i det här, det är ju någonstans att Vittre var ju på något sätt ändå våran spelare som, vad ska man säga, vann matcher åt oss, ska du säga. Det var ju så, utan honom, men titta ju. Det var ju någon som la upp, det var väl han kommentatorn, jag kommer inte exakt vad han är, Petter Barling, som la upp en statistik på, nu vågar jag ha inte siffrorna i huvudet så jag vågar inte säga allt för mycket, men det var en markant skillnad på när Vittre var med och spela matcherna kontra när han inte var med och spela. Det var en brutal skillnad där igenom, och någonstans där ändå att Vittres betydelse, hans högerdoja var ju ohotad enligt mig. Sen såklart Otieno är äckligt bra, det går inte att säga någonting om, men nej, det är alltså Vittre fram tills han lämnade gjorde en sån jävla skillnad för Djurgården, och det när han förlorade, eller när han drog, vi tappade direkt, och AIK började vi att vi liksom helt och hållet, vårt spel håller inte. När han lämnar efteråt, nu kommer jag inte exakt då vilka var efter och sådär, men att vi, det var verkligen så nästan inte identitetslös skulle jag absolut inte vilja påstå, men inte långt ifrån att det var en otrolig, var liksom inte, vem har vi nu som ska bära oss fram liksom? Till nya tre poänger, det fanns liksom ingen sån. Folk krigar, men det hände inte så mycket, utan med Vittres höger då, ja men då visste man, då fick man ett frisparksmål, då fick man en fantastisk fri hörna och allt vad nu, straffar och allt vad nu innebär. Så att nej, jag skulle vilja påstå att Otieno och Vittre, de bästa högerbackarna i Allsvenskan. Bra, första gången vi inte håller med varandra. Kommentera själva vad ni tycker. Vi går till det fjärde påståendet, och i och med att det var spelaren ni inte riktigt var överens om, så tänker jag att vi kör ytterligare en spelarfråga som kanske delar, eller ni kanske håller med varandra. Hjalmar Ekdal är just nu bättre än Alexander Milosevic. Det är ett skämt. Alltså Milosevic, om han inte kommer med landslagstruppen, det är avgå Janne-läge. Har Hjalmar Ekdal någonting att göra i en landslagstrupp? Icke. Det svarar på frågan. Alltså Hjalmar Ekdal i landslaget, då är ett skämt. Då ska Janne avgå. Om Milo inte kommer med landslaget, då ska han också avgå. Så här. Det är punkt. Hårda bud från Hjalmar, vad säger du? Alltså jag vill inte ha med några djurgårdare i landslag, för de blir bara skadade. Hjalmar Ekdal, jag ska inte höja honom till skyarna, tre mål. Alltså, han är bra, han är ja, bra, absolut. Alltså. Men alltså fortfarande landslagsklass, nu ska vi inte ta det allt för högt upp. Så, utan det är mer så här att han har liksom växt fram, han har fått kontinuitet, han har liksom fått göra sina misstag. Som kanske ibland har någon gång har varit så här kostsamt. Men fortfarande, han har gjort misstag, han har lärt sig av dem, han har utvecklats och blivit mer produktiv sett över matcherna. Milosevic är också ytterligare en gång, det är ett otroligt bra spel som sätts mot varandra i de här frågorna. Men jag skulle vilja absolut påstå att Hjalmar Ekdal har betydligt bättre. Och Milosevic, AIKs defensiv normalt sett överlag, behöver inte vara spelaren enskilt, utan är ju otroligt stark. Vare sig det är Pärtan, tappar namnet Sotte och allt för 81 på vänsterbacken eller liksom så. Hjalmar Ekdal, han gör otroligt mycket, och det är likadant med Djurgården. Une Larsson och vi har Tjeck och sådär. Så det är otroligt två starka försvar, men som ställs mot varandra. Men Hjalmar Ekdal tycker jag otroligt vad han har utvecklats och blivit så jävla duktig. Jag tror Bayern faktiskt grinar lite lätt över att de släppte honom. Den är tuff, alltså jävla konstig. Ja, och det är drömmen. Att han får göra mål mot Bayern i derbyt. Det är... Alltså, problemet nu med Hjalmar Ekdal, han har gjort tre mål och folk pratar om honom som att han är Ramos. Alltså, man måste ta det lugnt. Han har inte levererat över så lång tid. Just nu är han inne i ett stim. Han är jättebra just nu. Men jag menar, pratar man i nästa landslagsuttagning, han har ingenting där att göra. Det har Milo. Därav, så, alltså, Milo, för mig så är svaret helt enkelt. Milo är jätteduktig, så jag skulle inte bli förvånad om han blir uttagen. Han förtjänar en landslagsplats. Det säger jag ingenting om. Han är otroligt duktig och det får man ge honom. Men Hjalmar Ekdal är också otroligt duktig. Men jag tror han behöver mer kontinuitet. Det är väldigt fel. Jag tyckte det skulle vara tjänstefel av honom att kasta in honom där när han har gjort tre mål, som du säger, på tre matcher.
Så han kanske är landslagsklass om 2-3 år, vem vet? Nej, absolut inte. Jag står för det där dosan ligger. Men, och det här med att han skulle säljas nu för 30, 40, 50, allt vad de nu pratar om. Det är också så här, nej, han ska ha mer kontinuitet. Han behöver mer kött på benen innan han ska ut i Europa. Jag tror han behöver det, för just så här att han verkar inte sväva iväg så mycket i de här buden som de nu pratar om, att Italien vill ha honom, allt vad det nu är, utan... Han behöver liksom ställa sig här, han behöver utvecklas på Kaknäs och göra sina matcher, derbyn, stormatcher, eventuellt avgörande guldstrid och sådär. Han behöver det först för att bli en liksom veteran så, och sen kan han kasta sig in i ett eventuellt landslagsspel och sen komma ut i Europa, för han är alldeles för oerfaren just nu. Hjalmar Ekdal eller Milosevic, precis som innan, skriver i kommentarsfältet. Djurgården och djurgårdare tror på spökar. Oj, där måste jag svara för mig själv och inte för alla andra. Men nej, jag sätter faktiskt den där. Den är svår alltså. Nej. Tvek, säger du? Nej, men alltså jag tror att det är nog mer AIK eller bajare, alltså, som det har varit, som tror på spöket. Jag tror djurgårdarna i sig. Ja, den är svår alltså. Jag vet faktiskt inte riktigt hur jag ska svara, och därför lägger den på tvek. För att, ja, jag vet inte. Det är en svår fråga. Jag tror aldrig, har aldrig, tror inte och kommer nog inte att tro på spöken heller. Just för att, nu svaret bara från mitt perspektiv. Det handlar om deras mentala, alltså det handlar inte om att ett spöke har tagits in i, liksom, i psyket, utan det handlar om mentala. Jag tror att man ser, de vet att nästa match är ett derby. Jävlar, vi måste liksom samla oss ännu mer, och det ska tas in psykologer och det så här. Ta det för en vanlig jävla match. Om det nu inte funkar med att det är ett derby. Alltså, de har ju upphausas. Testat allt i och för sig. Ja, de har liksom testat bort på hotell, och det är liksom äta frukost, äta lunch och allt vad det nu är. Gått promenader och diverse saker. Men liksom så här, nu inför Hammarby vet jag inte exakt vad de gjorde. Jag har hört lite grejer vad de kan ha gjort. Sådär, men fortfarande ser det som en vanlig match. Men liksom fortfarande, sen så går det inte att komma ifrån att det är sociala medier, nyheter, allt vad det nu är. Utanför laget så är det liksom, det hausas ju upp. Hit upp liksom. Det går inte att komma ifrån det facit vi har i derbyn. Det går inte. Det är otroligt jobbigt, och det är tyvärr det jag ser på också varje match. Nu är det otroligt skönt. Men jag svävar inte iväg efter det där derbyt mot Hammarby och säger att nu kommer Djurgården vinna alla derbyn. Nu är det AIK som står på andra sidan. Det är ett helt annat lag. Storebror. Ja, ingen kommentar. Men det är liksom fortfarande att det är fortfarande en vanlig match. Det är fortfarande 3 poäng. Men utöver det så är det så jävla mycket, och jag tror någonstans det bland spelas in när de tänker, går in och ut och spelar, och det värsta som kan hända i derbyn, nu ytterligare mot Bayern, så händer ju inte det, eller så händer det att vi hamnar i underläge, och det är Djurgården inte kända för att vända. Men nej, det är jag tror inte på spöken. Nej. Alltså jag tror på spöken, men jag tror inte Djurgården jag tror på det. Jag är helt övertygad om att det är spöken. Siffrorna gick, de talar sitt tydliga språk. Så det är 2 olika frågor egentligen. Djurgården är Stockholms stolthet. Du skrattar lite här, va? Alltså, vad grundar de det på? När har de varit det? Okej, mellan 2003 och 2006. Sen dog trenden som är DIF. Och sen har jag aldrig varit det någonsin igen. Alltså det där är så töntigt. Alltså det är mycket med Djurgården som är töntigt. Det är mycket med Djurgården som är bra och respektfullt. Men det här Stockholms stolthet är så muppigt alltså. Det är skämmigt faktiskt. Det finns ju bara ett lag i Stockholm. Och det är Djurgården. Så att, bara där kan jag... Det där är argumentet för att inte komma sist i derbytabellen. För att inte man komma trea i derbytabellen. Man vinner inte guld i derbyn. Det finns ju bara ett lag i Stockholm. Så AIK ligger i Solna och Bayern spelar på Södermalm. I själva Stockholm finns det bara Djurgården. Ni delar ju för fan arena, skämtar det eller? Ja. Va? Det är väl... Ja, jag vet inte. Därför då? Är det inte att man är lite över AIK och Hammarby? Är det inte därför man ser Stockholms stolthet? Eller är det för att man är det enda laget i Stockholm? Ja, alltså, om man ser det så är ju Bayern inte alls i närheten. För det är ju AIK och Djurgården som är storklubbarna, om man säger så. Rent titelmässigt. Hammarby har mest publik, men de räknar publiksiffror. Jag ska inte yttra mig allt för mycket om det. Vi älskar villkorstrappan. Vi älskar villkorstrappan. Ja. Alltså, finns det någon mer alternativ här nere? Kasta! Ja, kasta. Ja. Nej, men det kan väl... Alltså, jag förstår, frågan är väl lite skämtsam, men det är ju så att det här är ju det största hotet som finns mot svensk fotboll. Det är Sverige bara. Och
den här prestigegrejen som polisen håller på med just nu, den börjar bli tröttsam. Och nu går spelarna själva ut med banderoller, politiker efter politiker blandar sig i debatten. Så att det är liksom, de har pyspunkar på sin villkorstrappa. Så någonstans, inom en snar framtid får man ju hoppas, så ger de upp det här liksom, kriget mot svensk fotboll. Kan bara instämma, det är gång efter annan, så man blir ju inte förvånad längre av vad polisen numera hur de agerar mot supportrar. Och när till och med spelare, Jonathan Levi till exempel, hör av sig till privat till fans och ber om en banderoll liksom, och de går ut och håller i det, ser glada ut så, men det är liksom en ren frustration när banderoll efter banderoll hängs upp på läktarna, liksom skrota villkorsrappan, tröjor trycks. Jag vet inte, alltså det här är ett otroligt farligt krig som, alltså, just nu jag ser ingen stopp på det. Jag ser ingen stopp. Det här är det största hotet mot svensk fotboll och mot svensk supporterkultur, som inte får förverkligas så som polisen vill ha det, att de vill liksom ha publikneddragningar och allt vad det nu innebär. Jag menar, vem, alltså andra utländska supportrar som kommer hit och ser, till exempel i AIK och Djurgården, hur liksom, de säger det är otroligt stort, och den passionen och den liksom det hatet, men också den kärleken som finns och som supportarna lägger ner på matcherna, det är få förunnat att få vara en del av det. Och det vill polisen strypa. Märkligt! Det är väl den frågan som jag förväntar mig att alla som tittar på den här kanalen håller med om. Vad är det för trams? AIKs kärnsupportrar är bättre än Djurgården. Så när jag pratar kärnsupportrar så pratar jag om de som sjunger, ultras, de som står och står upp hela matcherna. Vilka är bäst? Och det är klart att det är svårt att vara objektiv, men där får man säga. Ja, jag lägger det nog här faktiskt. Alltså, och man ska vara så här. Alltså, det beror lite på hur man ska se på frågan. Jag har jättestor respekt för alla som är aktiva supportrar, oavsett vilket klubbmärke man har på bröstet. Och pratar man med våra ultrasgubbar inom AIK, eller pratar man med Djurgårds ultrasgubbar, så är det samma skrot och korn egentligen. Det är samma människor med samma liksom brinnande passion. Sen har de lite olika, eller de har olika färger liksom. Tycker jag att AIK är ett bättre läktarlag än Djurgården alla dagar i veckan? Men det är inte så, det är inte där frågan ställs. Jag kan inte sitta här och liksom rak i ryggen och säga att Djurgårdens kärna är kass, för det är den inte. Nej, alltså det är ju som du säger, att det är, oavsett vilka färger du ber, de här kärnsupportrarna, vi är fortfarande i samma intresse vi går dit för, att stötta vårt lag. Och det spelar ingen roll hur många de är, det fortfarande finns en kärna i det. Jag älskar lag, jag går på alla jävla matcher jag kan liksom. Och att säga att det ena är bättre än det andra, ja men det har diskuterats i all evighet och kommer fortsätta. Jag lägger mig inte ens i vilka som är bättre. Jag går och stöttar mitt lag till 100% i med- och motgång. Det finns inte det här att nej, vi möter Mjällby idag, då skiter jag och går. Oj, de möter AIK, då går jag. Utan jag går på alla matcher, jag stöttar mitt lag. Sen vilka som är bättre, den frågan uteblir. AIK har alltid med sig domaren. Det här blir intressant att höra efter era icke-dömda straffar här de senaste två matcherna. Tvärhands senast, den här Mjällby-spelaren som blev mördad för några omgångar sen. Berätta gärna hur vi har domat med oss. Såklart att Djurgården också har haft med sig domaren i vissa matcher. Sen går det inte att komma ifrån att Sebastian Larsson är domarens högra hand. Känns det som i vissa lägen. Sebastian Larsson, har du sett hur bra han är eller? Fan, det är klart att det måste vara lite. På att prata och vifta med händerna och demonstrera. Och jävla avundsjuka på att Sebastian Larsson nej, inte spelar i Djurgården alltså. Så jävla avundsjuka, så det är skrämmande. Nej, det är AIK. Jag har ett minne av när AIK, sen har de massa situationer, men det är när de får sin frispark mot Malmö 2018. Det är så otroligt äckligt dömd frispark. Vem gör mål på den frisparken? Ja, och vem om inte Sebastian Larsson. Han är så fin alltså. Oh, herregud vad bra fotbollsspelare där. Men jag älskar att han blev utvisad. Så det var... Och det... Men nu har du hoppat ifrån ämnet. Ja, men skitsamma. Nej, AIK har med sig domaren i 9 av 10 lägen. Och framförallt, tänk på Kalmar-matchen. När ni har 12 spelare på plan. Men vad fan. Det är ett... Har du någon kommentar på det? Det var 20 sekunder, lite spel på mittplan. 34 och det ska enligt reglerna drivas om diskvalificering. Är det definitionen av grindig för att höra nu, va?
Är det Emil Bergström eller vad heter han som står och gråter där? Åh, oh, herregud. Jag det var ett spel jag på gråter mitt... inte. Det är ett spel på mitt plan. Skitsamma, det är domarna som ska hålla koll på det där. Åh, oh, tröttsamt. Men nej, men alltså om det är något lag som har haft med sig domaren i år, det är ju bara tydligt. Djurgården hade haft högst troligtvis var Mjällby kryssade emot där, den har haft 0 poäng, så det är det är några färre pinnar. Det är 3 poäng mindre, då hade vi legat på samma poäng. Och vi hade haft en match mindre spelade om domarna inte hade varit på Djurgårdens sida. Det kan bli väldigt avgörande i en guldstrid. Så det kanske var domarna, det är samma domare också som man missar båda de här safforna, tror jag. Så det är kanske han som vann guldet åt i slutändan. Så kan det vara. Fotboll är fotboll. Fan, det slår väl jämnt ut över lång tid. Så är det väl. Men nu i närtid så är det ju 2 solklara straffar som domarna bara helt blundat för. De ska inte sätta mig emot, för det är solklara straffar. Mm. Så att där, jag kan också erkänna det. Att det, nej, det där ska Djurgården ha. Det är solklara straff som är matchavgörande. Så att, ja. Sen finns det alltid situationer sett över matchen. Men vid en 2 situation då som speciellt blivit avgörande. Men ja, går ju att kasta hit och dit hur många gånger man ska doma med sig och inte. Så att, ja. Nu hoppar jag in här lite som flygande målvakt också. Vi kom in på Hammarby. Mm. Hammarby saknar vinnarmentalitet. Finns det ytterligare en alternativ här, men jag säljer den där. Ja, men de har ju tagit, alltså, de har ju ändå 2 titlar på 150 år, det är ju starkt. Alltså, men de har ju en titel i närtid, så det är väl, alltså jag kan inte riktigt lägga den hela vägen här borta. Men sen är det ju, nej, de har ju inte den vinnarmentaliteten i klubben, men det är heller inte deras identitet riktigt, så att jag vet inte om de behöver den. De har en jävligt tydlig identitet ändå liksom. Så att jag vet inte om det stör dem så mycket. Kort och snabbt svar. Ja, alltså, ja, det är klart jag gör. Nej, men det går inte att komma ifrån att de har 2 titlar på 150 år, vad det nu är. De har en frysbox som vi på golfskåp. De vet ju inte när de grundade så här, så man vet inte. Precis, är det 120? Nej, precis, är det 130? Nej, man vet inte riktigt. Ja. Eller vill ju publikliga. Ja, men det är ju det de tänker på. Man vinner till en guld i publiksiffror, enligt dem. Så att, men så där, och sen så har ju Bayern en förmåga att sparka guldtränare. Så att, ja, det är också helt, det är så märkligt. Alltså, det är så konstigt. Vad är det för fel? Man har 2 titlar att sparka tränaren båda gångerna. Vad är det för fel på den där klubben? Att, alltså? Det är min största råd till alla som tittar. Bli inte tränare i Hammarby och vinna en titel. För då har du inte jobb dagen efter. Nej, sjukt alltså. Ja, det är bra. Det är tips till Milos där. Ja. Mm. Och sen också, AIK får hybris superlätt. Fan, det är ju vårt för, mellan och efternamn. Jag vet inte ens var jag ska lägga den någonstans. Alltså, jag... Är det också långt bort dit, eller du tycker inte att de har hybris alls? Alltså, alla lag har väl på något sätt hybris. Det har väl för fan vi också. Det är klart vi är mest. Det är Sveriges största och bästa fotbollsförening. Det finns ingen konkurrens i landet. Hade vi sagt Hammarby så hade ju lagt den ute på gatan. Men ändå så här, vadå? Nej, jag vet inte. Så att jag lägger den där. Men ja, hybris finns i alla lag. Det ska liksom inte peka sig höger och vänster. Jag tror inte Mjällby har jättemycket hybris. Nej. Jag tror inte Degerfors har det heller. Alltså det blir ju storklubbarna som har det. Nej, alltså, Sverige... ja, och det är specifikt då Hammarby. Men nu ska vi syfta på AIK. Mm. Men, Hammarby fick ändå bli storklubb för det, eller? Men va? Är det en stor klubb? Nej, jag pratar om Hammarby, inte stor klubb. Lilla syster. ÖSK har jättemycket hybris. Men. Då spinner vi vidare lite då. Mitt lags supportrar dyker inte upp, eller dyker upp mindre, när det går dåligt. Det går ju inte att sticka under stolen med att är det liksom guldrace, eller är det liksom fightas man om alltså tabell 10 eller 8, så det är klart att det finns marginalsupportrar som kommer att falla av. Alltså, det är bara logik. Det blir en hetare match om det är en guldstrid så som det ser ut nu. Så är det. Sen tycker inte jag att, alltså det hade varit skillnad om det var så här, det är 30 000 på varje alltså en guldstridsmatch, och sen är det 6-2 när vi ligger 10. Så är det ju inte. Det är fortfarande en ganska stor kärna och väldigt mycket människor där. Men det är klart som fan, det faller av människor när det sportsliga liksom inte flyger så här. Alltså Djurgården har ju alltid blivit kallade här medgångssupportrar. Ja. Och det är Sigan Solm, men tyvärr har Djurgården otroligt mycket. Liksom i alla lag, men i Djurgården har det väl stuckit ut mer sett över historien. Liksom, att när det går bra, ja, men då ska alla gå. Då söker man biljett, man kan till och med storma. Nej, men det är inte hänt så ofta. Men
sådär, då är det så, men möter vi Mjällby, vi ligger 9-10 och vi vet att vi kommer inte vinna guld, nej, men då blir det ju ganska avslaget liksom. Och det är otroligt sorgligt, men jag fokuserar inte så mycket på hur många som går och inte går, utan det är mer så här att jag går för, alltså kärleken till Djurgården kommer aldrig försvinna oavsett vilket tabelläge vi är i. Ja, det är snarare så att ligger vi dåligt till tabellen behöver de motstöd ännu mer. Det är ju så man får se det också. Liksom i en guldstrid. De behöver vårt stöd oavsett vilka de möter och vilket tabelläge de än ligger i. Det är så jag tänker. Och det är, ja, något annat tankesätt finns inte i min värld. Så innan vi tar det sista påståendet så vill jag prata om matchen som sker nästa helg. Djurgården mot AIK. Vi har pratat jättelänge, avsnittet är redan ganska långt. Så jag säger bara att ni får säga vad ni tror resultatet blir. Och vi börjar med Rasmus, hur slutar matchen? Åh, vad jag hatar det här och hålla på så där. Men jag tror, om jag får tänka just nu, att Djurgården tar dem 1-0. Jag tänker tillbaka på 2020. Jag tror det kommer avgöras på ett individuellt misstag. AIKs backlinje på Friends. Vem ska göra det tycker du? Säger inte så mycket mer än så. Det är bara vad jag tror. Jag tänker inte vara kaxig. Utan det är mer sådär att jag tror att det här kommer vara vår helg. Och vi får se vart det leder till. Men jag tror på seger. 2-0 AIK. En hörna såklart. Taget. Ja, den kommer ju liksom per automatik. Dömda straffen nu. Nej. Det är en korrekt dömd frispark som Seb knorrar in. Och pissar på den där Junisen ytterligare en gång för andra derbyt i rad. Och så har vi 2-0 där. Två fasta, en frispark, en hörna. Ja. Milo hänger på pannan på hörna också. Pannan på hörna får bara cementera. Kom ihåg att ni hörde det först. Ja. Shit, alltså jag har panik nu. Tänk om vi torskar mot Degerfors med 3-0 imorgon. Det är bra att du säger så. En vecka innan derbyt. Ångest 1-10. Var är man just nu? 10. 10 redan. 75, men det är... Ingen motivering. Ja, är 10 såklart. Ja. Okej, bra. Då avslutar vi med den sista frågan och det är supportrarna är det som är bäst med Allsvenskan. Och där är vi överens. Rasmus. Ja, alltså den supporterkultur som finns i Sverige få förund att få vara med om. Alltså ett derby i det här läget som Allsvenskan är i nu. Djurgården mot AIK, oavsett polisens agerande. Alltså det är så jävla få förunnat att få vara med om det. Två brinnande klackar utan coronarestriktioner. Och det är liksom två lag som kämpar för guld. Hur underbart är inte det? Oavsett ångest eller inte. Att få gå på en sån match. Sjunga, stötta sitt lag. Och höra det här ramserna eka mot varandra. Hat som kärlek. Men fortfarande den stämningen som finns på alla matcher. Och se glädjen och hur mycket det betyder för folk när sitt lag vinner. Ja, nej, jag saknar ord för att beskriva. Man kan väl förklara ganska kort så här. Det finns en sak i Sverige rörande fotbollen som är världsklass och det är vad som händer på läktarna. Fotbollen, det märker vi liksom när man åker ut mot så här lag man aldrig hört talas om i Europa spel och sådana. Fotbollen är ju vad den är, borträknar kanske Malmö, vad de gör i Europa. Men det som händer på läktarna är världsklass, yppersta världsklass. Det är absolut det bästa med svensk fotboll. Och sen så man får lägga in nu under när polisen har haft sina så att supportrar i krång kan gå ihop oavsett vilket färg man är på. Att man fortfarande till och med kan sjunga hatramsor tillsammans mot det. Mm. Det är också, det var faktiskt jävligt mäktigt att få vara med om och sådär. Och lika så det här tragiska nu som hände med AIK. AIK-supportrar och det är... Tänkte precis komma dit att vi måste... Det är otroligt, otroligt sorgligt. Och det är, att få se alla supportrar gå ihop och faktiskt oavsett hur... För där fanns det liksom inga färger utan... att få se supportrar gå ihop och liksom finnas där för AIK som lag och för familj och sådär. Det är också, det visar hur mycket kärlek supportrar bär på. Jag vill också att vi avslutar med det i den här videon. Den här videon vill vi tillägna och vi vill skänka våra tankar och all styrka till familjerna för de omkomna i samband med matchen AIK-Kalmar. Tre ungdomar som omkom och såklart super, super tragiskt.
Och det var helt ärligt svårt att göra någonting direkt efter att man fick beskedet i samband med den sista intervjun efter Hammarby-matchen. Såklart super, super tråkigt. Våra tankar går till de här, och den här videon vill vi tillägna dem, så kommer också i våran slutskärm. Står de tre namnen och kommentera något fint, någonting som var superfint som ni var inne på, någonting som ingen kan ta ifrån oss. Det är att supportarna, när det kommer till viktiga frågor, håller ihop. Den uppslutning som har varit från allt ifrån Östersund till Djurgården som är längst upp i tabellen. Alla lag har gått ut och på ett eller annat sätt kommenterat det. Fansen har visat att man står tillsammans. Alla har visat respekt oavsett ultras och så vidare och så vidare. Och det är det som är grejen med svensk supporterkultur. Man kan prata om att folk skriker och tjoar och tänder bengaler, men det är faktiskt inte det som är svensk fotboll. Utan svensk fotboll är kanske den bäst, svensk supporterkultur är kanske den bäst fungerande organet. Alla samlas på läktarna, alla enas, oavsett vem man är, svart, vit, religion, muslim, kristen, jude, ateist och så vidare och så vidare. Alla får plats. Och i sådana här stunder, det är då fotbollsfamiljen visar vilka de är. Så tack så jättemycket för att ni kollar. Och glöm inte att prenumerera på den här kanalen.